inte sagt någonting vad det ska stå på väggen. Jag har inte sagt någonting. Nej, någonting. Faktiskt inte. Nej, men du har redan bestämt det nu. Nej, det här känns obehagligt. Du bespelar mig. Det här känns obehagligt. Du tittar i mina ögon väldigt, väldigt hårt. Du anklagar mig för saker som inte överhuvudtaget har någon grund. Den blicken han gav mig då, när han pratade med mig, det var otäckt faktiskt. Jag vill inte. Men jag känner väldigt mycket. Och när han tittade på mig så kände jag att just där och då så fanns det hat. Jag vet inte lite om du, vilken bana du cyklar i ens här, men... Vilken bana jag cyklar i? Jag cyklar en bana där vi ska vinna en tävling imorgon. Och om du tycker att jag är en hemsk människa, skit i att prata med mig då. För jag har en gräns faktiskt, och den går här. Och den